Nu kommer du få följa med på en uppkörning ifrån takkamerans perspektiv. Under tiden så kommer du få höra mig läsa upp kommentarer som vi har tagit fram tillsammans med våra trafiklärare. Här kan man fråga sig själv vad är det man ska följa. Är det trafikljuset eller är det väjningspliktsskylten? Du kommer på ett enkelt och snabbt sätt förstå vad du ska göra. Det betyder att vi ska hålla oss i höger körfält. Och vad du inte ska göra. I det här fallet så borde eleven avvakta lite. Och hur du ska tänka i olika situationer på din uppkörning för att effektivt kunna ta ditt körkort. Vill du boka en körlektion så kan du göra det på trafiken.se eller i Trafiko-appen. Nu kör vi! Vi börjar körningen på en parkering. Och här på en parkering så håll ner hastigheten, krypkör och visa inspektören att du har koll på omgivningen. Ha en rörlig blick. Och på en parkering så ska vi, så som på vägarna, även blinka. Så här ska vi svänga vänster, då blinkar vi. Och här vid korsningen ska vi ta höger och då ser vi att vi har en väjningspliktsskylt. Vilket betyder att vi ska lämna företräde och trafik ut på vägen. Så här, så tittar du, sen blinkar du. Titta efter en öppning där du kan åka ut i trafiken. När du ser en öppning så accelererar du och snabbt kommer ut på vägen. Och här kommer vi in på en väg med 3 filer. En fil till vänster som då kommer gå till vänster och upphöra. En fil i mitten och en fil till höger och båda två går rakt fram. Här upphör det vänstra körfältet och då har vi 2 körfält som går framåt. När det är flera körfält som går mot ett mål dit du ska, då ska du ligga i det högra körfältet utav dessa. Ska du köra om ett fordon framför dig, då kan du använda ett körfält till vänster om dig. Men sen när du har kört om fordonet så tar du tillbaka och lägger dig i det högra körfältet som går mot ditt mål. Här på vägen som vi kör är det 50 km/h. Vi närmar oss snart ett övergångsställe och efter det en cirkulationsplats. Vi har ett obevakat övergångsställe innan cirkulationsplatsen och där kommer en gående. Och då gäller det att sakta ner farten, låta den gående passera övergångsstället innan vi fortsätter vår färd. Och nu ska vi in i cirkulationsplatsen och här har vi väjningsplikt mot trafik i cirkulationen. Men det är fritt fram, det är inga bilar där så vi åker in. Här ska vi ta rakt fram och därför så blinkar vi nu i höjd med refugen som är innan den avfart vi ska ta. Så det inte blir någon missförstånd. Och i samband med den refugen har också bilen placerat till höger i rondellen. Nu närmar vi oss en skåpbil här och åk inte för nära utan håll ett avstånd. Ta inte några onödiga risker, för din inspektör vill se att du är riskmedveten och du tänker på säkerheten i trafiken. Är du osäker på avståndet så kan du använda 3-sekundersregeln för att hjälpa dig. Och den funkar så att du väljer ut en punkt där den framförvarande bilen passerar. Och då ska det ta dig 3 sekunder innan du själv passerar den punkten. Tar det dig 3 sekunder eller mer, då har du ett bra avstånd till bilen framför dig. Här passerar vi en byggarbetsplats och vi har 2 personer som står och pratar bredvid vägen. Här kan det vara bra att vara lite extra handlingsberedd. Det kan vara så att någon dyker upp bakom en container längre fram, bakom något redskap. Så var medveten om det. När trafiken trycker på i den här farten så stressa inte, låt den bara röra sig naturligt. Det du kan göra är att hålla avstånd som sagt, kolla speglar, visa på att du är medveten om din omgivning. Här längre fram ska vi åka till höger. Och eftersom det inte finns någon väg innan den vägen vi ska ta så kan vi blinka redan nu. Det är jättebra att använda blinker så ofta du kan. Men gör det så länge den inte kan missuppfattas. Vill du bli en säker förare snabbt? Boka då vår intensivkurs och ta körkortet på 2 veckor med oss. Du bokar det på trafiko.se eller i Trafiko-appen. Här närmar vi oss en fyrvägskorsning och det finns ju ingen huvudledsskylt. Därför då gäller högerregeln. Och det kommer ingen bil från vår höger och därför är det fritt fram för oss att åka igenom korsningen. Här får eleven sin första manövreringsövning och det är att backa runt hörn. Eleven ska då backa bakåt höger och hålla ett avstånd på ungefär 20 cm till trottoarkanten genomgående i backningen. Efter x antal meter in på vägen åt höger bakåt så ska eleven stanna. När du ska backa så har du ansvaret för att det kan göras säkert. Om det kommer ett fordon som ska passera dig bakifrån, då måste du stanna och släppa förbi det fordonet innan du kan börja backa igen. Här kan vi se en fin hastighet på backningen. Den känns kontrollerad, men
eleven kommer lite långt ifrån trottoarkanten. Och inspektören i det här fallet ber då eleven att göra om uppgiften. Om du inte är nöjd med din prestation så kan du be inspektören om att få göra om uppgiften. Finns det tid för det så borde inte det vara något problem. I det här fallet så ber inspektören att eleven ska göra om övningen och därför så åker vi tillbaka dit vi påbörjade övningen. Under körprovet så kommer du få göra olika moment. Du kan få göra en omkörning, du kan backa runt hörn, parkering, säkerhetskontroll. Det här är för att visa på att du kan det som behövs för att ta körkort. Därför så kommer du få en ganska bred körning under den här halvtimmen du har ditt körprov. Och kan testas i olika trafikmiljöer som motorväg, landsväg, stadstrafik eller villaområde. Nu testar eleven igen och i det här fallet så borde eleven avvakta lite eftersom det kommer en bil bakifrån. Eleven borde ha stannat och väntat in bilen innan eleven påbörjade sin backning. Ännu en gång har eleven en bra hastighet, kommer närmare trottoarkanten men vid ett tillfälle så pass nära så att eleven körde upp på trottoarkanten lite snabbt. Det ska man inte göra. Och i slutändan så kommer eleven för långt bort från trottoarkanten igen. I det här fallet så finns inte tiden att göra övningen en tredje gång. Men inspektören tänker att det kanske finns en övning längre fram som en backparkering som kan bevisa på att eleven har den kunskap som behövs för att manövrera bilen bakåt. Nu kommer vi ut i korsningen igen och här är ju högerregeln. De här två bilarna till vänster skulle egentligen ha stannat och väntat in oss. Men även fast du har regeln på din sida så ska du inte ta några onödiga risker. Och eleven i det här fallet gör rätt i att stanna och släppa förbi dem även fast eleven hade regeln på sin sida. Här närmar vi oss cirkulationsplatsen. Vi kan se cirkulationsplatsskylten till höger och över den en väjningspliktsskylt. Så du har alltså väjningsplikt när du kommer in mot en cirkulationsplats. Så trafik från vänster ska du släppa förbi. När du hittar en lucka, ta för dig, åk ut och vela inte. Velar du så skapar det osäkerhet för dina medtrafikanter och det vill vi undvika. Här kan vi se eleven vänta in en lucka. Det är ett ständigt flöde av trafik till vänster så hen gör ett bra jobb i att vänta in en lucka som passar. Nu ska vi se. Där fanns en lucka. Och det är bra. Bra acceleration. In igenom, vi åker till höger. Så där blinkar du bara rakt av till höger direkt. Nu kommer vi fram till en till cirkulationsplats. Och vi ska rakt fram i den här. Så det betyder att vi ska hålla oss i höger körfält. Alltid det högaste körfältet som går mot ditt mål. En vänstersväng i cirkulationsplats görs från det inre körfältet om det då finns två körfält. Eleven hittar sin lucka direkt, vilket är jättebra. Målet är ju att undvika så många stopp som möjligt för att minska sin bränsleförbrukning. Så försök att hålla bilen i rullning så mycket som möjligt. Här ska vi ut, vi blinkar, åker ut till cirkulationsplatsen. Vi kommer in på en landsväg, det är huvudled. Så du vet då alltså korsande trafik har väjningsplikt mot dig, du har företräde. Vi fortsätter rakt fram i bra tempo, bra avstånd till bilen framför. Här ska vi ta höger, så vi kan redan blinka nu. Det är ingen väg som kommer innan den vi ska ta. Så vi blinkar, vi saktar ner. Bra tempo i svängen, ta det lugnt. Bra. Här är lite tight så kör försiktigt förbi motorcykeln, andra bilisterna. Till höger har vi en parkeringsplats, utfartsregeln gäller där. Till vänster också har vi en utfart. 70-väg. Det här är alltså en mindre landsväg med hastighetsbegränsningen 70. Här har vi bra uppsikt också över vägen framför och vi kan planera vår körning. Vi ser att det är en korsning som kommer upp. Vi ser att vi behöver bromsa in. Det är stopplikt, så det betyder att vi måste stanna. Finns det en stopplinje, som det är i det här fallet, så stannar du där. Finns det ingen stopplinje så kör du fram så att du ser vägen du ska in på. Stanna bilen. Alla 4 däck ska stå still. Och under den tiden då så hittar du en lucka som kan funka för dig att köra in i. Låt bilar passera, de har ju förtur, du har väjningsplikt. Och sen så kör du in på vägen du ska in på. Än en gång är det huvudled
Det är 70 km i timmen. Till höger har vi skyltar som indikerar att vägen svänger åt vänster. Och de är där för att det är dåligt ljus på natten. De är reflekterande, så när du kommer här och kör i mörker så ser du och du är beredd på att vägen kommer att väja åt vänster. Under uppkörningen så kommer inspektören säga vart du ska köra. Om du ska ta höger nästa eller vänster nästa. Om du ska ta tredje utfart ur en cirkulationsplats. Om personen inte säger någonting, om din inspektör bara låter dig köra, så ska du alltid köra rakt fram. Fortsätt på vägen du är på tills nya direktiv ges. Här närmar vi oss en korsning då, lite mer trafik. Vi har ett trafikljus och en väjningspliktsskylt. Här kan man fråga sig själv, vad är det man ska följa? Är det trafikljuset eller är det väjningspliktsskylten? I trafiken så finns det en prioriteringsordning. Högst upp är polisen och polisens tecken. Sen är det då trafikljus. Tredje är då vägmärken och sist är det allmänna regler. Vi har ingen polis här. Vi har ett fungerande trafikljus, så det är det vi ska följa. Hade inte det funkat, då hade det varit väjningsplikt. Och hade inte väjningspliktsskylten varit där, då hade det varit allmänna regler. Och i det här fallet då högerregeln. Men nu funkar trafikljuset. Vi har en grön pil, vilket betyder att vi kan då köra. Och vi behöver inte oroa oss för att mötande trafik har också grönt. Utan grön pil betyder att du kan köra på, gångtrafikanter och trafiken runt omkring dig har rött. Så det är en lyxbil kan man kalla. Än en gång kör vi in i en cirkulationsplats. Här har vi ett övergångsställe obevakat. Hade det kommit gångtrafikanter där så måste du stanna och släppa för bilen. Vi svänger höger i cirkulationen. I vardagsmun så säger vi rondell för cirkulationsplats. Men i själva verket så är rondellen den här upphöjda cirkeln i mitten av cirkulationsplatsen. Så när du har din uppkörning så kommer inspektören säga cirkulationsplats. Och när du har körlektion så kommer din trafiklärare säga cirkulationsplats, eftersom det är den korrekta termen. I cirkulationen så rör vi oss. Här gäller det att vara alert. För vissa av de här är utfarter och vissa är vanliga korsningar. Så i korsningarna så gäller högerregeln, men vid utfarterna så gäller utfartsregeln. Här är en utfart åt höger. Och här åt höger så har vi en korsning. Och det missar eleven eftersom den här vita bilen egentligen har förtur och eleven ska släppa fram den. Men det glöms bort och eleven passerar. Vi ska snart in här till vänster på parkeringen för att göra då en backparkeringsövning. När du ska backparkera så finns det några steg du kan tänka på att utföra för att göra det enklare för dig själv. Börja med att placera bilen parallellt med rutan du ska in i. Var väldigt nära. När du som förare är i mitten av rutan slår du på blinker och svänger med fullt rättutslag ut åt vänster. När du står i 45 grader i relation till rutan du ska in i så kan du räta ut däcken och backa rakt bak innan du svänger in i rutan. När du är närmare rutan så ta det lugnt. Det är ingen stress här. Inspektören vill se att du kör försiktigt och kontrollerat och att du utför manövern säkert. Stressa inte, andas. Det finns rum för att korrigera, vilket du kommer se här. Eleven är inte helt nöjd med sin backparkering och kommer därför att korrigera bilen lite grann. Vilket är helt fine och det är bättre än att du säger att du är klar med övningen trots att du inte är nöjd. Så ge dig tiden du behöver. Här kan vi se att eleven kör ut lite nu för att korrigera sin placering. Och backar in. Det går långsamt som du kan se. Det går kontrollerat. Och det går bra. I sådana här situationer är det inte så mycket att göra.
Vi kan planera vår körning. Längre fram ser vi att det är en trafikskylt och ett trafikljus. Vi vet sedan tidigare då att trafikljuset prioriteras över skylten. Så när det är grönt där, då är det bara att köra. En skylt här närmare oss till vänster indikerar att huvudleden vi kör på tar slut. Och nu så ser vi att det också är gröna pilar som pekar åt vänster, vilket betyder att vi kan köra på. Det är ingen som kommer korsa vår körning, i det här fallet vår sväng. Här kan vi se att körfältet höger om oss drar förbi cirkulationsplatsen, medan det körfältet vi är i är en del av cirkulationsplatsen. Trots att cirkulationsplatsen saknar en mittlinje så kan vi bedöma att vägen är tillräckligt bred för 2 bilar. Och därför ska du lägga dig på höger sida av vägen så att en bil kan passera dig på vänster sida. Här tar vi oss ut ur cirkulationen. Det är en 50-väg och huvudled. Vi ska in på parkeringen till höger här för att avsluta vår körning. Vi blinkar. Vi tittar så att det är fritt fram, hittar döda vinkeln, svänger och in på parkeringen. Här ska vara tryggt, du ska känna säkert att köra på parkeringar. Det kan komma gåendes. Man vet aldrig, många parkerade fordon, det kan komma gåendes som bara dyker upp bakom ett fordon. Så var handlingsberedd och där också kör långsamt. Då vi kommer till slutet av vårt körprov. Om du vill boka en körlektion så kan du göra det i vår app eller på trafik.se. Lycka till med körkortet. Vi ses på vägarna.